Ja, god morgon, god morgon. Och välkomna till ännu en fredagssoffa. Det blev en fredagssoffa till. Jag och ett 40-tal medarbetare från Borås stad var på Turandot nere på Operan igår. Så att jag är lite seg idag. Men man är ju i branschen här och får ju tagga upp och få det här att fungera. Jobbat som en galärslav för att få ett manus som jag kan sitta här och titta på och formulerat frågor här hela natten. Nej då, det är inte så farligt. Vi skulle ju haft en ljusstake här då naturligtvis med fyra ljus och alltihopa här då för att få lite julstämning här inför advent. Men vi låter Arne Weise ha den biten så att vi kommer inte att ha någon fyramlad ljusstake här i fredagssoffan. Vi i redaktionen då, det var Marie Ingvarsson och Göran Björklund och jag tillsammans med Svante. Vi har utvärderat lite grann här i veckan. Och vi tror ju väldigt mycket på den här idén. Att sända och få en liten inblick i olika verksamheter som vi har i koncernen då. Och vi har kommit fram till att vi kör fram till jul. Och så tar vi en ny runda och lyssnar av och ser hur man kan organisera det här tittandet ute på enheterna. Vi kommer att återkomma lite grann till det lite senare. Det är ju så att jag tror inte att folk vet om det helt enkelt. Jag har träffat flera här i veckan som när jag har ställt frågan om de tittar på fredagssoffan. Nej, det har vi ingen aning om. Liksom. Nu träffar jag alla förvaltningscheferna och bolagscheferna om en timme. De har sitt månatliga möte då och då ska jag in där och prata om kompetensutveckling och då så får vi uppmärksamma det för dem igen då. Sen har vi en stor träff för alla våra chefer på tisdag nästa vecka och då är jag säker på att Svante Stomberg kommer att säga någonting om i det här med fredagssoffan i sitt prat till de som är med där. Idag så tänkte vi uppmärksamma det här med teknik. Man pratar ju mycket om det här med barn och ungdomar och att vi får inte in dem på teknikämnena och teknikutbildningarna och så här. Och idag ska vi prata om något som är så ovanligt då, tycker jag i alla fall, som teknik och äldre. Och det har vi lite projekt på här i Borås stad och jag har egentligen två gäster idag. Det är Karin Wallin och Fredrik Arvevik. Och jag säger välkomna till er, Karin och Fredrik. Varsågod till komma till soffan. Tackar. Sitter ni bra? Vi sitter bra. Känns det okej? Känns okej. Ja, ni jobbar ju på stadsdelsnämnd Öster då. Men ni jobbar på en enhet som heter kommungemensamma för äldre och funktionshinder, om jag fattar rätt. Ja. Ja. Så att ni jobbar inte bara för Öster. Nej. Som kommundel. Nej, utan lika mycket mot hela staden. Ja, och det innebär inte bara väster och norr då, som är stadsdelar, utan ni kan gå in i vilken förvaltning som helst. Ja, min tjänst är i alla fem förvaltningar, medan Fredrik jobbar mot... Äldreomsorg. Ja. Ja, just det. Okej. Okay. Och fem förvaltningar, då säger du, då är de tre stadsdelarna och så har du då... ALF och socialförvaltningen. Ja, och så sociala omsorgsförvaltningen. Mm. Ja, okej. Okay. Men vad säger ni om tekniska ringer och vill ha reda på någonting om äldre, ja, något inom äldre och funktionshindrade, då kan ni hjälpa dem också, eller? Ja. Hur är uppdraget? Nej, men uppdraget är ju här... Det är de. Jag har ju som sagt var tre olika tjänster. Två projekt och en ordinarie verksamhet. Ja. Och den ordinarie verksamheten som du jobbar med, Fredrik, är? Det är Action då. Ett IT-baserat stöd för äldre som bor kvar i egna hemmet. Ja, okej. Och sen de två andra är... En teknikcafé och en iPad-grupp. Ja, som en speciella projekt där då. Ja. Och Karin, du står ju som ITK-samordnare. Ja. Vad innebär detta? Det är information och kommunikationsteknik står det för. Information och kommunikationsteknik. Ja.
Och idag jobbar vi mycket just med teknik för äldre, för vi har haft ett projekt under året här då. Fått pengar ifrån stimulansmedel från regeringen och ifrån Hjälpmedelsinstitutet. Ja. Så då är det de här projekten som Fredrik pratade om, Teknikcaféerna som har blivit en stor succé och iPads-gruppen. Vi har även, tänker även rusta våra mötesplatser med teknik. Ja, vi kan återkomma till det lite senare här. Om det var någon som blev störd här så är det alltså Kungsleden som går här utanför och det var någon som har tänt på lite för mycket här i adventstider så att... Då så fick vi en massa utryckningsfordon här som gick förbi. Jag hoppas ni hörde vad Karin sa här och Fredrik sa här. Det här nu, Action, det börjar ju då som ett EU-projekt. Ja. Lite längre tillbaka i tiden. Ja, redan 97 började som ett EU-projekt med 5 länder deltagande. Då. Där högskolan i Borås var samordnare för det. Ja. Och där det har blivit en fortsättning. Och det är det ni jobbar med nu då. Men nu är det inte EU som finansierar, utan det var som du sa, Karin, då. Action är ju en permanent i Borås stad. Så det är ju ett... Man har tagit in det i verksamheten. Ja, precis. All right. Ja. Så nu är det de här andra projekten med kaféerna och iPads-gruppen, teknik till mötesplatser och även iPads-grupp bland våra omvårdnadspersonal. Ja. Det är en grupp. Så det är ju det vi har jobbat mest med i år nu då. Action ligger ju som en del i Fredrik tjänst att vara, ja, svara i Action. Och hur utvecklar man Action? Finns det några utvecklingsmöjligheter där som du ser i framtiden? Ja, men absolut, det finns det ju. Action innehåller ju ett stort information- och utbildningsprogram. Man gör olika saker genom bildtelefonin, webbsändningar, precis som här. Nu så besöker Lucia Svärdfestet här den 4 december och det kan vi sända ut till alla användarna i hela Sverige då. Okay. Men framförallt är det ju våra Boråsanvändare som är nyfikna och kanske inte kan se Borås Lucia i annat fall då. Just det. Eftersom man är så pass låst i sitt hem då. Ja, tittar de på en dator i sitt hem då eller? Ja. Eller på TV:n? Nej, de kollar i datorn då. Ja, okej. Okay. Så att det innebär att man måste köpa en dator eller? Har man ingen dator som håller den kvaliteten som krävs, det är ingen hög kvalitet, men har man ingen dator då så får man det i tjänsten då. Ja, det är som vilket hjälpmedel som helst, som en... Ja. Hörselslinga eller vad säger man? Ja, alltså just när man är beviljad den här tjänsten kan man få ta del av en dator. Ja. Annars har vi ju inte datorer så. Nej, just det. Men när du blir beviljad den här tjänsten så får du ta del av en dator då. Och en utbildning för att hantera tjänsten och en dator. Då. Mm. Så det är webbsändningar då och... Det är ju ett väldigt enkelt gränssnitt så att man gör färdiga länkar på en startsida där man trycker och kan gå direkt in till webbsändningen eller föreläsningen eller underhållningen, vad man vill sända ut helt enkelt. Ja. Och när vi pratade, Karin, tidigare här inför det här mötet så pratade du om att man kanske skulle kunna ha en kamera på en boende. Och då så kommer de inte in på natten och tittar till den och ser att man ligger kvar i sängen och sådär, utan då kan man via den webbkameran se att allting är okej för vederbörande och så här liksom. Mm. Är det något som ni ser i framtiden? Ja, det är ju också under ett väldigt tidigt stadie i ett projekt. Ja. Så det får vi prata om nästa gång. Ja, okej. Ja, nej, men det handlar ju om integritet och så. Jag menar, det är redan när vi blir äldre då och blir inte så rörliga som vi har varit i yngre år då, så har ju vi hemtjänst som kommer hem. Mm. Men jag menar, det kan väl vara som så att någon känner sig lite obekväm med att folk kommer in i sin lägenhet och så här också. Mm. Och då kan det vara ett alternativ. Mm. Att jag vill inte ha folk springande här inne, utan sätt ni upp en kamera där och ni kan kolla mig under natten. För det är då mest jag är orolig, eller då kan det hända någonting med mig. I övrigt kan jag reda mig själv liksom. Ja.
Så att det utgår ifrån den äldres behov då. Ja, absolut. Mm. Men jag tror på att man måste ha valmöjligheten framöver. Och är detta någonting som är uppfattas som positivt utav brukarnas anhöriga också? Hur mycket kommunikation har ni med dem? Alltså actiontjänsten är ju väldigt, nu är det ju den vi har. Ja. Och de är väldigt positiva eftersom de kan kommunicera. De får en gratis klient för att kunna nå dem via bildtelefoni. Ja, så det är ju väldigt positivt. Men sen så lär ju givetvis de äldre också att hantera mejl och annan social media då. Ja. Så att man tycker ju att man har fått mycket mer kontakt med barn och barnbarn genom att man har sett tekniken med andra ögon. Ja, och då kommer vi över. Tröskeln blir ju väldigt liten när man ser nyttan av det. Precis, vi kommer över till det här med teknikcaféet då. Ja. Och där förstår jag att där visar du en mängd olika tekniska hjälpmedel då. Det här med Facebook finns väl med där också då när de har kontakt med sina barnbarn och så vidare? Eller? Absolut, de undrar ju vad Facebook är. Ja. För det första. Ja. Och vad är det för nytta man har av det? Ja. Så du lägger upp Facebook-konton och grejer också? Kan man ju visa Borås stad hur man kan få ut information. Och, ja. Nej, men det är ju, de är ju nyfikna på väldigt mycket. All hänvisning idag är till internet i stort sett. Om man kollar på tvn så är all hänvisning till ladda ner vår app. Gå in på hemsidan och de undrar ju. Hur ska vi nå det då? Ja. Och även sådana här grejer som att beställa en biljett. Man får ju inte betala på tåget längre med pengar. Utan nu ska ju man göra det på internet. Mm, mm. Och då kan man få hjälp på kaféerna då i dagsläget. Och de kommer ju permanentas nästa år på en eller andra sättet genom våra mötesplatser då. Ja. Och mötesplatserna det har ni runt om i hela Borås stad. Ja, precis. Mm. Geografiskt spritt. Ja. Ja. Det finns en mötesplats kan man säga i de forna kommundelarna så att det är ju ganska så tillgängligt då. Så det som vi ska rusta nu med teknik då det är 3 mötesplatser i varje stadsdel. Okay. Plus våran kommungemensamma mötesplats då som är Sparrehus. Och hur många kommer till de här mötena när ni har teknik? Det har varit upp till 50 deltagare i teknikcaféerna. Så det är välbesökt nu. Så var det inte från början? Från början var det 15, 20 kanske. Och sen har det bara ökat hela tiden. Och det minskar inte i styrka utan det blir fler och fler om jag förstår det rätt. Ja, det har det blivit. Det är som sagt var man kommer tillbaka. Man kanske inspireras första gången och börjar tänka på ja, behöver jag någon teknik? Vad vill jag ha? Vad undrar jag över? Och så kommer man tillbaka och har sina frågor. Eller så har man tagit med sig sin dator eller telefon eller så vidare. Så hur utvärderar ni detta nu, Karin? Vad händer? Har ni någon speciell taktik eller struktur för att utvärdera och visa politiker och andra som undrar om detta är något bra eller dåligt? Vi har ju intervjuat brukare och pensionärer som har kommit till kaféerna. Vi kommer ju skriva en slutrapport i hela det här projektet nu då, och där är det väldigt viktigt att vi får in då hur vi har sett att teknikerna har ökat och vikten av det och efterfrågan. Så att det. Ja, och sen så inför framtiden, vad ser ni för något som kommer härnäst? Vad är nästa steg? Vi har inte hunnit prata så mycket om det här med iPad. Mm. Men det här med plattor och så här, det är ju någonting som kommer. Vi börjar med att utbilda politikerna i fullmäktige igår. Hade vi en utbildningsomgång. Och vi kommer att ha det under hela december här inför fullmäktigemötet i december då. Är detta någonting som kommer med plattor och så här också, tror du? Ja, men jag tror absolut det, och det är ju som sagt var, de blir ju mer pedagogiska nu och lätta att manövrera, och jag hade en synskadad igår och visade henne hur man kunde zooma och sådär, och då var det första gången hon kunde läsa tidningen på internet om hon inte själv skulle göra en
mer avancerad inställning. Så härligt, så. Härligt. Ja, ni gör ett fantastiskt jobb. Och kul att ni kunde komma. Ja, tack för att du var här. Ni får komma igen då, för att ni har ju jättemycket att berätta om här i framtiden också, då förstår jag. Mm. Vi brukar ju alltid avsluta med en liten rapport här om vädret. Och det är visserligen lite mulet. Vi sitter här i gallerisalen på Stadskansliet, men jag ser att det är 3 minus, så att det blir lite kyligare här nu inför första advent, och det ska ju det vara. Mm. Det ska vara snö också, tycker absolut. Jag, men det kan ju vänta någon vecka. All right, då så tackar vi för oss härifrån soffan, och så